Vilka lag ska du ta då? Du kan väl få välja. Jag vet inte, kan vi ta så här? Som topplag då? Kan jag vara... Var vilket lag du vill så säger du vad jag ska. Okej. Jag kan väl vara Helsingborg och du IFK på Göteborg då. Det kan bli intressant. Ska jag vinna någon match här? 10-0. Just det. Du ska ju trycka på A. Det kan man inte göra. Det gör du nästa minut. Efter det här. Ja, du ser Insta ner så kollar du. Men här står det, här står det lagledning, handkrollsinställningar. Det är bara... Ja, men du kan det... trycka på RT, de här längst bak på kontrollen. Vet du. Så kommer du till nya menyer, eller? Nej. Så. Jag tror mest att du är förvirrad, men vi kan kolla sen på fredag. Ja, det kan vi ta. Jag får spela fotboll. Ja, jag man, då måste man vända sig hemma i Helsingborg. Jag vill göra mål. Nej, jag får ett över. Hur går det för dig? Målvakten, nej fan. Man hinner inte så mycket. Jag hann ett skott och sen rullar den ut så långsamt. Well, they're winning by 3 points. Bra skott. Now they can push the lead to 6 with victory today. That really puts some serious distance between the two sides. Well, yeah, that's a great carrot for them. But there's not been too much to separate the two teams. I think this will be close. Hoppas jag kan jobba mål. This is the home team lineup. And we put it out here. And there's a 4-4-2. Would you go along with that? Yeah, I think to begin with, it'd be interesting, actually. The manager does like to change his shape at times during a match, but it looks like it's starting to make a good start. Oh, jävlar vilket skott. Jag trodde aldrig att den skulle gå in. Men det här flyger som är flytta. Nej, jag tror att det kommer bli så. Det var snyggt anfatt det där. Gick in precis där. Ja. Det är nu Helsingborg. Undrar vi vart Glenn är någonstans. Alla heter Glenn i Göteborg. Alla heter... Du är klar nu, din jävla fjant. Där är Pritza. Oj, vad hoppar över. Oh, det där var du som rörde. Det var jag som hoppade in i dig antagligen. Och hur kan de vara snabba? Vart är mina spel? Att de är där uppe och vill göra på. Du måste leka. Look at the coaching manual. Defend like that. He's got the court too square. Vad fan gör han då? Nej, vad? Ja. Got to cross it. Uff. It's out for a corner. Oj, jag fick hörna. Ska jag nicka in då? Ja. Ja, för nära målet. Oj, han poppar ut. Oj, den var på. Nej, vad fan. Jävlar, vi krockade. Nu är det typ som såhär jävla Hawaii-hockey typ. Ja. Nu! Nej! Nej, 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 nej. Nu ska jag göra mån. Oj, snyggt det här. Better response from his teammates in the middle. The defender got there first though. He's presented the ball to the opposition. Nej, vad fan stannar du för? Here's the shot. Fan, så mycket starligt skott det där var. Åh, oh, det var nära benpattningen. Jag jagar efter en barn som hunden gör ibland. Jag försöker inte hoppa spelaren. Lost control. Oh! Åh, såg de han för det här? Good forward play from them. Cross coming in now. Oh, jag fick köra. Well, a corner to come because of that deflection. Han är lagt.
Det måste vi höra sen. Okej, jag spelar det här. Åh, vad var det för ute, va? Kolla, ser du Göteborg-fansen där? Du ska inte göra misstaget igen. Jo, gör det. Fanns bara komma med på video. Det är då vi ska visa våra misstag. Nej, jag skojar. Åh! Nej! Oj! Gud, oj! Jävla rull! Ja, nu är det jag som får gula kort här. Oh, jag var nära. Ja, det blir nog vi kunde... Uff! Jag styrde in den. Den var en straffare. Oh, sikta verkligen. Jag tycker det är svårt att sikta. Mm. Nej, varför inte? Sluta dansa. Jag blir rappat här. Oj, jag var lite rätt. Oh, jävlar vilken jävla karate. Aj! Jag fick det ont i bollen. Jag kan inte hoppa över. Var det bollen? Jag hör dina knappar. Oh! He's avoided that sliding challenge. Vad kom han? Well, they're in a good position here. And shoots. Alltså, flyttar från gas. Cap on. He could have thrown it on the ball. It's that simple for the goalkeeper. Well, now they've won the ball back. Oj. In the middle of the park by intercepting that pass. Oh, hi, yeah. Think, yeah. Såg du inte att jag kom? Ja, men jag kastade, siktade på att han skulle kasta... Åh, det där var skräckligt. Det var offside. Nej, men jag siktade på att han skulle kasta där på min spelare som stod i målvakten. Domarna spelar att de inte gillar min inlägg. Nej. Oh. Det är något friläge där. Det blir bort. Jag vill göra mål. Nej, nej. Vad fan gör du? Han bara står. Jag har alltid på målmatta. Jobba. Va? Jag sköt aldrig det där. Är det hörna? Nej. Ja, oh. Det var det. Det var jag som kom på bollen sist. Oh, snyggt. Jaha, den rann inte för. Det var för att jag tog... Mig. Men jag träffade bollen först, det var därför. Jaha. Då var han inte så hård här, vafan. Det är onödigt den här klicken. Nej! Ja! Vi spelar en boll. Kan du passa mig igen? That's offside. Är det redan på spel? Offside? Okej. Okay. Jag hinner. Eller inte. Radio Pritza. Shots on here. Excellent block there. Va? Var det där det? Jag borde ta mera minuter sen på fredag sen, eller hur? Mm. Oj, kolla. Gärna blåvin. Alla heter Glenn. jag har ett gult kort här. Dig ska jag byta. Jag ska byta upp den här. Vem ska jag byta med? Har vi någon som heter Glenn? Jag har en som heter Nyström här. Vad betyder H&M? Hennes och Maurits. Höger mittfältare kanske, jag vet inte. Ja. Om det är på svenska. Jag brukar bara ta honom. Ja, jag bytte ut honom som att det är gult kort.
When you're outplayed in midfield, it's a really tough ask in a match of this caliber. And he has been outplayed in midfield. He's off now, and he'd probably be quite relieved. He's a player that likes to get his foot on the ball to dictate the tempo, but never got close to doing that here. What's the get at him, and he's got past it. What? Oh, no. That's a useful ball in. Oh, det var nära. Såg du sparen? Ah, vad hemskt det här. Oj, jag passade hem till min egen. Oh, det där blir roligt. Jag måste vi se en repris. Ingen mer sådär. Både inte där var det rött då. Det ser repriser borde komma om att det trycker. Du borde bara filma det där och lägga in på Facebook. Okej, jag gör ett misstag. Fan vad kul. The opposition back off, they could be in trouble. The ball gets to here. Gör du? Han såg det där. To make that interception, he saw it coming. Oh, here's the shot. Well, that's an ambitious shot. Det var roligt när han tackade målvakt. Jag gjorde ju det när jag spelade själv. Ja, jag sa att Facebook. Han kollar där. Han visar det igen. Han kollar på blåvita där. Anna heter Grenny, heter hon. Jaha, jag klickade på fel knapp. That's an easy interception because the pass wasn't really a very thoughtful one. Now the shot! Tack målvakten. Vad sa du? Tack målvakten. Aha. Ge mig bollen. Nu börjar bli farligt på den här. Och gärna vilken fin pass. Och den var trångt det där. Spring då. Nej! Nej, jag skulle ha väntat lite där. Ja, och han är Per Hansson. Yeah, I think the boy felt that. Real good position between these two as they jostle for possession. That is a cheap piece of play to give the ball away like that. He's gonna try it. Saved by the goalkeeper. Now you've got it for a match and also. To show how good they are at corners and maybe increase their advantage. It's a heading chance now. Had a go at goal following the corner. I don't know whether it was rehearsed, Alan. It didn't quite look right. Well, whether it was rehearsed or not, it wasn't a bad effort. It didn't miss by much. Front went along the front. Right. Then I have it. Wasteful pass, unforced error, really. Okay, go it. You have to go on it. Cross his block. Oh, so you have a pin. Yeah. Possession squandered, really. Jag är bra på att bryta mina passningar. Nej, jag vet inte vad jag gjort. Strong, fair challenge pulls out for a throw though. Jag får inte kicka. There's the ball in. Now can he make... Nej! Jag hade för lite utrymme. Nu är det ingen som är här ute. Men det gör jag. Var det den passpåningen nu? Ännu ett till. Gustav Svensson, det är väl han Svensson. Kolla. Han gick igenom honom och det gjorde han. Men han glömde honom. Såg ut som en jävla mängd. Okej. Den lilla spelaren. Vad gör han? Han hoppar in i han. Såg det. Han bara, nej. Va?
intercepting play there. Hur kunde du bryta den? Så han också skulle begå. Och tiden börjar rinna iväg nu. Nej! Fine cross. Safety first there. So the corner. Han kollar på publiken reser sig och sitter. Ja, det vi gör ett nytt mål. Oj, vad var backen var. Okej, vad gjorde jag haft här? Det är ganska jävla matcher i alla fall. Det kunde ha varit snygg boll. Jaha. Det får man se igen. Visst. Vad hände där? Något är det 90 minuter har gått. Time is ticking away here. And they haven't got too much of it left to deal in. The fans don't want to be racking up the atmosphere. It's important now that they don't. Det ligger på som en hök. Hon sa det där, jag hoppar in i mig. Nej, hur kunde du bryta igenom? Åh! Jag får den! Åh! Aj, men den nu! Som på CF. Time is ticking away here. 4 minutes to go. Oh! Vad håller jag? Jag får nog träna lite mer på det här FIFA. Nej, försvinn. Nej, fan! Hur många TNXT kan det vara? Vad tror du på? Men jag hann inte. Han vill få igång spelet snabbt. Oh! Det är hörna du får. 4 plus 5. Jag vill hinna göra ett anfall här. Jag får göra 1. Han ger mig på honom. Vi kan tell he knows the game. Ja. Ändå en 1-0 match. Alltså inte någon utklassning i alla fall. Det är svårare i fotboll. Ja, jag vet. Det är nättare i hockey. Vi ser det då finna när man styr hockeyspelarna. Ja. Där är det. Ja.